in lite fokus också. Rätt. Bara vänd. Och vänd. Och vänd. När du tycker att du har kontroll så tar vi nästa varv. Att du rider rakt ut och följer den lilla fyrkanten. Bra. Vänd. Känn att du galopperar i varje språng. Och då får du rida med skänken precis så att du känner att du kommer framåt och dit du vill. Bra. Och vänd. Där får du förbereda honom lite tidigare som du gör nu. Precis. Och rid. Tryck till med skänken. Rätt. Jättebra ridet. Förbered hörnet. Så du vänder. Rätt. Rätt. Och rid. Och sitt bekvämt. Och slappna av. Och gunga med. Och rid honom i galopp. Driv, driv, driv. När du kommer upp till R så tar du den här stora volten runt mig. Känner att du vänder i varje språng. Vänd. Bra. Runt mig här Nina. Här är jag. Rätt. Och driv. Driv. Och så inte så långt upp till spegeln nästa gång utan vänd i tid här. Vänd och vänd. Och driv med innerskänken så han måste galoppera igenom det. Rätt. Vänd ett varv till så ska du få skritta sen. Vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv. Och vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv och vänd och driv. Bra. Saktar av till skritt. Ner med handen. Bra. Och lång tygel. Bra. Utmärkt. Det var dagens övning. Va? Nej, du behöver inte heller. Vart jätteduktig.